Men när han går emot så håller de här emot och aggregatet öppet. Sen när han kapar och stänger det och öppnar här till nästa träd. Det finns med fjärra under leden ut i det då. Det är när man stänger här. Ja. Jag har ett till träd här. På ett träd på varje sida. På ett träd på varje sida. Då fjädrar han upp så här. Och då kan han stänga nästan. Det är det som är. Då kan han plocka på fler och fler. Fler och fler och fler. Här plockar du ju 3-4 grejer. Ja, under 5-6. Ja, men nästan hela tiden med snitt 3-4. Att du har mindre hydraulik i aggregatet så har du alltså en mindre åtgång av energi, vilket ju gör alltså att bränsleförbrukningen går ner en del när du sätter på ett tvåhjulsmotor jämfört med en fyrhjulsmotor i aggregatet. Sen är det väl så nu om vi tittar på flerträd idag, alltså att i första hand är de här klena bestånden man är inne och börjar köra då. Och då är det definitivt så, om vi pratar klena bestånd, så är det alltså ett tvåhjulsmatat aggregat har fördelar med ett flerhjulsmatat. För alltså här kan du alltså få ihop matarhjulen mera än du får på ett. Har du ett flerhjulsmatat då kommer ju hjulen, du får alltså den här triangeln i mitten som det kan bli lite svårt att mata med. Mycket lägre medelstam än vad man skulle ha i den andra gallringen. Kanske skulle jag lägga på